Det är 24 år sedan Sverige senast besegrade Tyskland i ett mästerskap. Efter lång väntan händer det ikväll igen och svenskt segerjubel efter slutsignal. Men det hela började i mål. Det var nämligen Tyskland som tog ledningen i matchen. En delikat passning fram till Lina Magul och 1-0 redan i den 16:e minuten. Extra skönt då när Linda Sembrant skickade iväg en riktig långpass som hamnade perfekt hos Sofia Jakobsson och 1-1 i matchen. Precis i inledningen av andra halvlek tog även Sverige ledningen i matchen då bollen till slut hamnade hos Stina Blackstenius som tryckte upp slutresultatet i nättaket. 2-1 till Sverige och nu väntar Nederländerna i semifinal på onsdag.